Hej YouTube! Idag är ytterligare ett avsnitt på den här bilen. Volvo 940 som har dykt upp på kanalen några gånger. Nu är det dags att börja ta tag i lite i den här knyckliga sidan som är här. Vi börjar med framskärmen här idag. Så att här blir det lite byte av framskärm i detta avsnittet. Och lite snabba tips här då om vad det är som man behöver göra för att byta framskärm. Det går ju enklare om man har en lös skärm så man kan se vart det finns skruvhål någonstans. Men i alla fall sammanfattningsvis, man behöver ta loss den här blinkersen så att man kommer åt de två skruvarna som sitter där bakom, rakt bakåt så. Man behöver lossa två skruvar som sitter här så man öppnar bara dörren. Och så plockar ut dem. Sen sitter det skruvar här i överkant på skärmen. Och de är ju bara plockade rakt upp. Det är tians här. Dock kommer man hit. Och där sitter ju torpedplåten fastskruvad. Och det sitter även skruvar under här. Så att man kommer behöva plocka bort torpedplåten. Alltså hela den här. Och för att göra det så plockar man vindrutetorkararmarna här. Lossar man 13s, det är 13 hylsa på den, så lossar man muttern och så lyfter man dem rakt upp då. Så är det ju splines där på, så man ska inte hålla på och rucka på dem för att få loss dem, utan rakt upp så man inte gör sönder splinesen. Och sen i övrigt för att få loss torpedplåten så sitter det ju, dels är det ju de här ute i hörnarna då, men så sitter det någon här på mitten också. Sen är det ju då i två stycken här inne. Bakom kofångaren. Och då behöver man lossa kofångaren. Och sen är du inne i skärmen då. Finns ju för övrigt en video kring byte av innerskärm som går in lite mer detalj på det här. Men det är ju ganska lätt. Det är väl lika bra att ta ut den. Även om det kanske räcker att lossa bultarna för att få dit det. Men det är lika bra att ta bort det så går det lättare. Så är det ju blinkers och grejer här. Vi flyttar väl över det här till den andra skärmen jag har här då. Så. Här ser ju min nymålade skärm ut. Inte perfekt. Men det är nog så bra. Jag hade förväntat mig av en sån här sprayburks garagelack liksom. Man får ju göra bättre underarbete om man vill ha ett bättre resultat. Som här till exempel syns ju ett märke. Likadant här då har jag ju slipat ner runt det. För det var ju rost som kröp här då. Så det ser man ju här i ljuset. Den här kanten då. Där den gamla lacken ligger kvar. Så antingen har jag fått slipa det helt plåtrent alltihopa. Eller spackla upp den kanten bättre för då, att det inte ska synas. Men där kändes, det här har ju ändå slipats på och sånt där då. Och känt med fingrarna här och sånt. Så att, men det, minsta lilla kommer fram sen och speciellt på ytor och sånt där som när solen ligger på. Sen är den väl lite matt nu också men det hoppas vi kan polera upp det sen. Så att yes, nu börjar vi skruva. Gummina som sitter här också ovanpå då. De sitter ju liksom en pigg på den här själva grejen som går ner här. Så att det är inte bara att dra dem rakt upp egentligen. För då går den väl sönder det som håller fast dem. Men jag vet inte, de här kanske är mer trasiga. Ja, vi kanske inte behöver lossa på den sidan. Vi lossar på andra sidan. Se om jag kan visa här. Så ser den ut då. Så det sitter ju en liten pigg in i detta hålet då. Så när man drar upp den så här så hakar den fast här. Så antingen ja, lirka lite grann så den hoppar loss där. Eller försöka peta lite grann kanske. Men så kommer gummit upp.
Och det ska ju ner åt samma håll sen då, så att det hakar på den här piggen. Resten av torpedplåten för att lossa den är ju här under då, som sagt. Inbrytetorkarna är 13, men resten här kommer väl vara 10 då. Den här är 10 i alla fall. Yes. Så, och så har vi den på mitten här borta då. Jag får flytta lite på kablarna här. Komma åt den. Så ska man låta bli att tappa den sen. Så, där var den. Så vill vi lösa den längst bort i andra hörnet där också då. Jag har lossat alla tre skruvarna, de två i ytterkanten och den på mitten. Och för att lossa torpedplåten, och jag har ju tagit bort de här gummorna också då på båda sidor här. För att få loss torpedplåten nu då, så dels kanske man ska göra rent här uppe vid vindrutan så man inte får ner den skiten. Men man tar ju plåten så här och så drar man den liksom rakt framåt så då. Den sitter ju ihakad. Och när man har dratt den en bit framåt så kan man lyfta på den sen då. Det sitter ju här hakar här då, som den hakar i. Den skruven vi är på jakt efter. Där sitter den. Den är det man behöver lossa torpedplåten för. Bulten är ju plockad. Det betyder att det är loss där. Sen har vi 1, 2, 3, 4 till där uppe. 5 till och med. Men sen har vi 2 i framkant. Och då behöver vi ur blinkersen. Där har vi en liten flärp som man trycker lite lätt på. Och har man hela såna här flärpar, ofta, inte sällan så är det ju så att blinkersen bara är itryckt och den sitter inte ens fast. Men nu råkar jag ha en hel flärp här, så då är man ju jädrigt försiktig med den. För det är ju en lång plastflärp som är gammal och spröd. Trycker man på den lite lätt samtidigt som man trycker blinkersen utåt så. Så, där åkte den in. Så kommer hela blinkersen här. Kan man bara hänga ut den så. Och då har vi ju de här 2 här i framkant vi kommer åt nu. Så, och där har vi för övrigt lossat hela lampan nu då. Man behöver byta hållaren till den någon gång. Så, det var ju de 5 då som sitter här i överkant. Plus den 6:e under torpedplåten lossade vi innan. Några kvar att lossa här. Dels kofångaren här bakom dem och de i dörren. Så, nu blir det kanske lite trångt här, men här har vi i alla fall den övre till skärmen. Och man ser ju en liten flärp sticka ut här från skärmen. Och likadant är det alldeles i botten här då, en liten flärp som hålls av en bult. Vi får se om jag kommer åt här då. Behöver nog lite förlängare och grejer här för då. Så, då har vi fixat oss en förlängare här. Fortfarande 10:ans hylsa. Se om vi kommer åt den nu då. Inte optimalt läge här. Kanske skulle haft dörren lite halvöppen bara för att komma åt lite bättre. Men då hade inte kameran fått plats så. Så. Och så en i botten här. Så här nere sitter den undre. Och jag flyttar på kameran så jag kommer åt den. Då har vi lossat dem i dörren. Vi har innerskärmen kvar. Och vi har de 2 här innanför. Och för att komma åt dem så behöver vi då lossa kofångaren.
Och jag ska försöka visa er, men det är en 17s. Går ju fram ett horn här någonstans då innanför. Och så sitter det ett metallhölje innanför den här plastkåpan på kofångaren. Och så vi tar ut de 17 bultarna som sitter där. Så ska vi kunna dra kofångaren framåt sen för att haka av den. Så jag ska se om ni kan hänga med in och se på insidan. Så. Bilen lite lätt upphissad här. Så ser man ju där uppe då. Så det är ju de här. Ett horn på vardera sida som går fram och fäster i den här metallen som är innanför plastkåpan. Så att vi lossar på de här två. Hoppas att det är allt den sitter på de två. Jag tar loss de här. Så, då var de loss. Och 17 sylsa som sagt, med lite förlängare på här. Och så tog man ut dem med spärrskaftet. Det var lite trångt att komma åt däremellan. Men ett par glasögon hade kanske inte varit dumt här. Det är alltid bra med glasögon när man ligger under bilen. Och ja. Så nu ska det ju vara då och loss i ena änden. Och då ska det bara vara att dra kofångaren framåt så här. Så lossar den här. Där sitter det ju en skena. Sen ska jag tillbaka sig sen då. Så, här uppe sitter ju skärmen fast då. Och det är återigen tidans. Då var de loss. Då ger vi oss på innerskärmen. Så ska vi se om vi kan rycka och dra lite grejerna om de hoppar loss sen. Det var de tre bakkant det. Och ska vi väl lossa lite på den här i framkant också. Det var 10 även där. Så. Så nu har vi lossat lite på den. Det borde räcka. Inte behöva ta loss den helt utan vi lossar i bakkant här. Och dra ner den lite där så. Just det, jag har glömt den också. Där sitter den också. Som vi behöver lossa på. Men det finns ju en video på innerskärm här så. Så, nu ska skärmen vara lös här. Då är det bara den här blinkersen, sidoblinkersen här vi har att oroa oss för. Kommer det. I framkant här också kan man ju behöva flytta lite på den här så den släpper där också. Så. Då. Nu rigger jag upp här. Ska vi se om vi kan ta loss den här blinkersen också. Kontakten loss. Den här kanske man kunde plockat ut från utsidan. Men se här om jag kan visa. Där har vi den. Så det sitter flärpa på här på utsidan då. Man försöker trycker in den i framändan här då så kommer den ut. Så där hade man kanske kunnat sticka emellan handen och ta loss den, ta ut den så och sen ta loss kontakten på utsidan, men ja ja, det var lika lätt att hänga av hela skärmen. Så den ut och här är den i framändan då som man kan trycka in så här så man får loss den. Så då, skärmen är av. Så här ser det ju väldigt bra ut. Men många andra bilar
om ni har loss framskärmen så här, så kommer ni nog hitta en hel del rost här emellan. Dels kanske här nere och dels kanske här framme. Här har vi lite begynnande rost. Det är ju inte dumt att ha rostskyddsmassa här nu då. Passa på att spruta på här på insidan. Så slipper du komma rost. Eller om man har rost så kör man stålborsten och tar bort det. Och så kanske lite målarfärg och rostskyddsmassa. Så sparar man bilen längre. Så har vi lite lätt städat av här. Allt grus som har letats in här. Sand och jäkelskap. Jag borstar av med en liten borste och torka. Och blåser lite med trycklyften här så. Ser det väl lite renare ut. Så nu passar väl på att skjuta på lite rostskyddsmassa. Biltema har det tydligen här idag. Hittar någon gammal burk. Vi ska inte lägga över hela skärmen här kanske, men vi lägger på några runt här skärmkanten kanske och så. Lite extra här framme brukar det väl komma. Det är ofta i nederkant som det ger sig på då, så att vi lägger en sån där kanske. Vi ser hur det ser ut när jag är tillbaks. Så, då har vi lagt på lite sånt här. Jag tog bort den här lilla plastfläppen som sitter här för att täcka för det här hålet så att det inte kommer in massa skit här innanför kofångaren. Här ska vi se. Jag vände in kontakten här också så vek jag undan den här gummidamasken lite grann när jag sprayade runt här så vi inte får sånt i kontakten, för då det hjälper ju inte det att bli bra elektrisk kontakt direkt. Så yes, här har vi ute den igen. Sånt kan man ju passa på att spruta i lite elektronikspray eller någon oxidrengörare eller något sånt där. Alkohol är det ju i de där sprayerna. Så att man får bra kontakt. Då hänger vi tillbaks den nya skärmen. Se så det kommer in överallt. Jag ska börja här i bakkant. Och vi tryckte igenom elkontakten här också så vi inte glömmer bort den. Nummer om. Lyfter vi på torpedplåten. Vi kommer in där under. Fram med den så den krokar i. Så. Det här verkar väl ha hoppat på plats ganska bra. Eller du får det passa här också. Så vi sätter tillbaka skruvar. Så du har satt i de här två skruvarna här då. Jag har börjat på dem här uppe också. Ska se här. Det är den under torpedplåten kvar här. Så jag tänkte vi kunde försöka med. Framåt. Åka ur, lyfta där. Så. Se om vi kan starta den lite här först. Så, där sitter den. Tänker man på inte bra för kung och fosterland, för det är bara små metallklips det sitter i. Så hakar man i och trycker bak. Och då är det dags för den här i hörnet igen då. Så. Där sitter de. Och vi drar resten framåt här också då. Den under torpedplåten är dragen. Alla fem framför här.
Torpedplåten är satt i hörnet. Den här ligger innanför här. Så den ligger rätt. Och de två i framkant ska vi sätta här. Sätta tillbaks kofångaren. Sätta den i mitten på torpedplåten och den bortre. Tillbaks med vindrutetorkarna. Tillbaks med de två där. Och så trycka i blinkersen. Sen är det klart. Och vi kan ju kika lite grann här också. Gamla, original, blekta. Medan den nymålade i originalkulör. Den är ju mycket, mycket, mycket blankare och blåare på något sätt här liksom. Jag hoppas vi kan polera upp resten av bilen så att det matchar någorlunda. Men så är det ju när man målar en gammal bil i originalkulör. Då matchar det inte riktigt. I övrigt så glöm inte prenumerera om ni vill se på fler Volvo Mek-videos. Det finns ju mer att göra på den här bilen. Vi ska byta dörrar med mera. Jag jobbar på här, men vi kanske avslutar här. Och så syns vi nästa gång. Ha det så gott så länge. Där har vi en guidepinne. Så, då var det sista bultarna i kofångaren här då. Så var alltihopa monterat. Förutom den här sista lilla detaljen. Att trycka in den. Och där var den på plats också. Nu har vi i alla fall en ny framskärm som inte är bucklig. Då är det bara fortsätta bakåt. Dörrbyte och koppling av el där. Byta låskolvar. Och så vidare. Det ska ju bli spännande. Och de här andra dörrarna åtgärdar ju också den här klassiska 947-kan med veckiga dörrsidor. Så det ska bli skönt det. Glöm inte prenumerera. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!